Hejsan, hejsan på er! Idag är den 22, det är måndag och det är jättetidigt och jag börjar skolan idag. Och jag tänkte väl göra någon sån här typ get rid with me eller ja, jag vet inte, någon sån där video i alla fall. Men jag har ju lagt ut en sån här när jag packar min skolväska och sen snackar lite om att skolan börjar och lite såhär om skolan. Hade jag gjort en get ready with me, alltså och typ lite såhär chitchat nu, då hade jag ju tagit det snacket i den här videon. Men jag tog ju det i den videon. Så att nu har jag inget att snacka om direkt. Så att jag tänker väl lite så... Jag tänker väl lite så att jag kör musik i bakgrunden och att det inte blir en jättelång video. Utan man bara får se lite snabbt hur jag gör med jording. Men ja, då sätter vi igång. Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Faktiskt klarsminkad, jag har lagt in lite mos i mitt hår och jag känner mig liksom såhär klarfixad. Och liksom, alltså jag har inte gjort något speciellt, alltså jag har mest bara gjort det som jag alltid gör. Alltså jag är typ så att på skolmorgonen, eller alltså typ såhär första dagen av skolan, jag vet inte hur lång tid det kommer ta för mig att fixa ordning mig. För att alltså under sommaren, alltså jag sitter ju inte och gör det ganska snabbt liksom, utan då kan det ta hur lång tid som helst att sminka mig på sommaren då. Så att jag har glömt av lite under sommaren hur snabb jag är på att sminka mig. Så därför vaknar jag gärna lite extra tidigt på skolmorgonen. Eller alltså första dagen i skolan. För att liksom mäta lite hur lång tid det egentligen tar. Jag vaknade klockan 6. För jag visste som sagt inte hur lång tid det skulle ta att sminka mig. För eftersom att det har tagit typ alltså nästan 1,5 timme på sommaren. Eftersom att jag bara trögat liksom. Men nu gick det på ungefär lite mer än 1,5 timme. Och nu är klockan 7:10 och jag ska dra 8. Så att jag har liksom så här 1 timme och 10 minuter nu att bara göra ingenting. Så det är faktiskt ett litet tips. Nu har jag säkert aldrig redan börjat skolan när ni ser den här videon. Men det är någonting som jag alltid brukar göra. Att jag vaknar extra tidigt så att jag kan mäta lite hur lång tid det kommer ta. För allting jag gör. Alltså frukost och allt sånt där. Jag kommer inte byta om till mina riktiga kläder på tagers mat. Varför? Liksom. men nu så ska jag ta faktiskt och packa lite. Alltså bara ta med mig några sminkprodukter i necessär som är väldigt käcka att ha med mig. Eftersom att jag har sagt det tidigare att jag har oljehy. I skolan blir den alltid extra oljig. Och då gillar jag att jag har med mig typ någon concealer så jag bara kan rätta till. Och typ något puder och typ sådär
blått och rött sitt ut. Men jag återkommer helt enkelt när jag har bytt om och allt sånt där. Jo, förresten. Jag glömde säga. Alltså idag börjar jag klockan 9. Eftersom att det är första dagen i skolan. Men sen så börjar jag typ vid 8. Men eftersom att jag vaknade tidigare idag så har jag lärt mig att men jag tar typ en halvtimme på mig att göra mig redo. Så att jag vet det tills när jag måste vakna ännu tidigare. Men nu håller jag på att sätta på mig. Ska se hur det här går. Alltså jag har inget speciellt på mig egentligen. Alltså det är bara normal clothes, you know. Jag kanske ska ändra upp den här. Så, någonting. Det är nog så bra, så bra. Så där då, nu ska vi se här. Så här blev sminket. Om du vill ha fokus också. Så här blir då sminket, alltså bara vanligt. Och nu ber jag om ursäkt, det är jättestökigt med min säng. Eftersom att jag har typ mina pyjamas och sånt här. Eller ja, det jag sovit i. Men jag ska visa min outfit oavsett. Skitsamma hur det ser ut i bakgrunden. Bara ett par vanliga jeans. Adidas, tröja, t-shirt, whatever. Den här, alltså. Casual. Inget special. Jacka kommer vara min vanliga sån här svarta bomber. Jacka, bomber, jacka. Och sen så, jag ska åka moppe så då ska jag bara ha en sån här svart. Ah, hörde ni min arm? Min svarta så här tröja. Och sen så har jag min Adidas väska. Och jag kommer köra mina Palladium. Jag hittade dem i min garderob. Nej, de var där. Och jag testade dem och nu känner jag att jag älskar dem igen. Jag har hittat så här new love för dem. De har legat ett tag. Hjälp, jag har inte använt dem sedan i höstas. Förra året. Hej på er. Nu är klockan 3. Och jag har kommit hem från skolan sedan ett bra tag tillbaka. Flera timmar sedan. Men jag tänkte faktiskt så här att jag kunde berätta lite om hur det gick idag. Jag tänkte att det kunde vara lite kul. Så jag började klockan 9 idag. Annars börjar jag klockan 8. Alltså imorgon kommer jag börja klockan 8. Men jag började 9 idag. Och alltså det var liksom inget så här speciellt. Vi gick till 11:30 tror jag var. Ja, 11:30. Först så fick vi våra platser, vi fick skåp. Niorna fick välja först, jag går ju i nian då så jag fick välja först. Jag hade först min skåp längst ner vid golvet och det sög. För då började man typ kräla runt på golvet för att ta sådana grejer jättejobbigt. Så nu fick jag välja ett nytt skåp och jag tog i mitten. Ja, och sen så fick vi massa papper också. Jag har fått matlista, jag har fått schema. Jag har fått... ja men typ läxschema, vilka dagar läxorna är till för. Alltså vi har 7 läxor i veckan. 7 läxor. Och prov och allt sånt där. Men det var det jag har fått, tror jag. Ja. Sen så gjorde vi typ en sån här frågesportsgrej typ. Och sen så åt vi glass i matsalen, det var trevligt. Och mitt hår är helt platt. Hjälp! Nej men vi åt glass, det var gott. Ja, jag har kommit hem, jag har fixat min video. Jag ska nu redigera den här videon och lägga upp den så ni får upp den idag. Ja, ni kan gärna ta och kommentera hur det gick för er första dagen i skolan. Alltså för mig det gick bra. Alltså det fanns inte så mycket att typ krysa över, det var så här chill. Men ja, jag tänkte ta avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon när jag fixade mig och pratade lite om skolan. Så hörs vi. Hejdå!